också samma stad som vi bodde i Iran. Kan man säga samma område också. Så ibland han kom med Sharif, ibland han kom med de andra kompisar hos mig. Och vi pratade om allt som har hänt förut och vad ska hända om framtiden. Så Sharif var jättesnäll kille, bra. Svenska rättegångar. Ursäkta, jag ska prata persiska. Jag ska prata persiska. Tar du det? Ja, om du tar det. Så du ska Om jag du ta tar. det? Jag tar det. Så det är dit jag tar det. Så. Det går. Ja. Sara خوبی بود. رفیق خوبی بود. Han var en bra kille, han var en bra kamrat. همیشه با هم رفت آمد داشتیم مثلا تا حدودی. Vi umgicks ju liksom hela tiden. Alltid med varandra till viss del. Alltså. بعض وقتا مثلا فوتبال بازی میکردیم یا مثلا هر چیزی مثلا صدا میزد با هم دیگه میرفتیم. نه فقط شریف، کلا همه مثلا بچه‌هایی که با شریف دوست بودن توی بونده دیگه Alltså, میرفتیم. vi spelade fotboll med varandra ibland. Men han kallade på att vi skulle göra någonting med att spela fotboll. Inte bara han, utan inte bara Sharif, utan även andra kompisar som bodde på boendet där. همین خوب بود دیگه. بعد یکی یکی جوابا میومد، یکی منفی میگرفت، یکی قبولی میگرفت. Allting var gick bra liksom, men sen kom så småningom liksom besluten en efter en liksom, och en kanske fick avslag och den andra fick positivt svar. بعد نمیدونم سر یه ماجرایی شد ما که منفی گرفتیم ما رو فیلیتا کردن یه جای دیگه. Och sen vet jag inte vad som hände. Det blev i alla fall någonting som att vi som fick avslag så vi blev förflyttade till en annan plats. Jag tänker att jag vet inte om vi ska försöka få mikrofonen med till tolken så att vi hör lite bättre. Ja, vi kan köra så jag kan komma närmare. Ja. Ja. Och det var vissa som fick avslag och andra fick positiva. Det hände något med att när en del som fick avslag så de förflyttades till en annan plats. بعد هیچ بعضی قبولی گرفتن بعضی نگرفتن، جابجا شدیم. شریفم من از وقت رفتم گملبی eller Kristalla ندیدم زیاد. Och sen, ja, som sagt, en del fick avslag, en del fick positivt svar och vi flyttade och sen när jag flyttade till Gamleby så träffade jag inte Sharif så mycket mer. فقط بعض وقتا چون می آمدم اسکاشم بعض وقتا می دیدم مثلا با بچهای دیگه بیرون فوتبال یا هر جایی مثلا. Ibland när jag kom till Oskarshamn så träffade jag honom tillsammans med kanske andra killar och på fotboll eller något annat sammanhang. بعد دیگه رفتم آلمان تقریبا 9 ماه 10 ماه اونجا بودم. بعد برگشتم. Sen åkte jag till Tyskland och där uppehöll jag mig ungefär 9-10 månader tills jag återvände tillbaka. Så. اکثر بچه وقتی قبلی گرفتم اومدم دوباره اسکاشم قبولی. شما وقتی قبلی گرفتید. Efter att jag fick liksom uppehållstillstånd eller positivt svar så kom jag tillbaka till Oskarshamn. Eller kom jag till Oskarshamn. بعضی بچه ها رو دیدم بعضی بچه ها رو ندیدم. مثلا شریف هم ندیدم خیلی وقت. Och träffade några av killarna och en del kanske inte. Sharif träffade jag inte heller på ett tag. بعد از بچه ها پرسیدم مثلا شریف کجاست یا بچه های دیگه کجاست.
تعریف کردن گفتن شریف نیستش، اسکاشام نیست به خاطر یک مسائلی نمیدونم حالا چی بود فیلترش کردن وکخو. Och sen när jag frågade Svenska andra rättegångar. om var Sharif och Sharif var han befinner sig, då sa de att på grund av en del omständigheter så han är inte här, men han har liksom han har flyttat till Växjö. بعد هیچ زیاد ارتباط نداشتم. بعد وقتا میومد مثلا اسکاشام شاید میدیدمش، ولی مثلا از دور یه دو دفعه دیدمش دست تکون دادم مثلا. Sen varje gång han var om han var i Oskarshamn så kunde jag se honom liksom, men kanske lite på avstånd, och vi såg så vi kanske vinkade bara till varandra på avstånd. تا یه روز تابستون بود، قبل تابستون از سرکار داشتم، سرکار بودم مدرسه هم تو راه سرکارم Medicine. ژیمناسیت سر هم مدرسه همون تو مسیر. تو مسیر. Ja, alltså, det var någon dag, det var innan sommaren, och Särkar gofte jag var på jobbet, och sen alltså skolan ligger alltså på vägen till arbetet. Så بعدش شریف رو دیدم که از مدرسه داشتیم. Och då såg jag Sharif som kom ifrån skolan. هیچی گفتیم و یکم گفتیم و خندیدیم و خلاصه یکم از این ور اون ور گفت من تازه اومدم اسکاشام. Så vi började prata lite grann och skratta lite och sådär, och så han berättade att han hade nyligen kommit tillbaks till, eller återvänt till Oskarshamn. بعد بهش گفتم که چیکار میکنی؟ گفت هیچی، مدرسه میرم، خسته شدم، اصلا مدرسه هم دیگه ندارم، اگه نرم من پول نمیتونم به دست بیارم، مجبورم برم. Och jag undrade då vad han håller på, vad han gör och så vidare. Han sa ingenting, han går till skolan och han är lite trött på det också. Han är nästan tvungen till att göra det för att annars får han ingen försörjning. Ja. بعد بهش گفتم چه سر کار نمیره، دنبال کار نمیگردی؟ گفت دو سه بار درخواست دادم، درخواستم قبول نکردن همشنس. Jag frågade honom varför söker du inte jobb eller sådana här. Då svarade han att han har gjort det ett par tre gånger, men han har inte fått jobb eller fått avslag och inom hemtjänsten och sånt. همون روزا بود یکی از همکارام کارو ول کرده بود به خاطر اینکه بهش کار دائم نمیدادن، گفت من دیگه نمیام. Och i samma veva så det var ju kollega som lämnade jobbet på grund av att den vederbörande inte fick en fast anställning så som han ville, och då lämnade han jobbet, eller han eller hon jobbet. Ja. سرکارگرمون دنبال کارگر میگشتیم، به منم گفت اگه کسی رو سراغ داری بگو، اگه خوب میشناسیش بگو بیاد کار کنه. Och våran arbetsledare letade efter en ersättare, och hade också till och med sagt till oss om vi känner någon som vi känner väl kan också rekommendera i så fall. بعد من همین رو به شریف گفتم بیا همشنس رو کن، بعد 100% منم اونجا میگم، حالا کسای دیگه هم هست، مثلا کسای دیگه هم هست بهشون میگم که بگه به رئیس تا قبول کنم. Och då sa jag till Sharifet att han skulle söka hos hemtjänsten, och sen skulle jag liksom själv också nämna det också för chefen, och även be andra också lägga ett ord för honom. Och ja. بعد همینطور شد دیگه تابستون کار رو گرفت، بعد همه ارتباط خوب بود دیگه. بنده خدا میامد مثلا گفت که بعضی جا به مشکل میخورد توی کار، یا مثلا از هر لحاظی توی تابستون گفتی گرفت کار گرفت. Under sommaren så tog han jobbet, och sen han brukade komma ibland om han hade hjälpt med någonting eller han mötte något problem inom jobbet och så vidare, så han kom och vi tog upp den med oss. از جایی که شریف خیلی پسر ساکتی بود، نمیدونم خیلی ساکت و خجالتی بود دیگه، با کسی صحبت نمیکرد. Sharif var ju egentligen en sån här ganska lågmäld och ganska blyg person, och kanske inte pratade mycket med många. بعد جایی مثلا پیش می اومد براش که مثلا سخت بود یا بپرسه، یا بعضی وقتا آدم مثلا توانایی گفتنشو نداره، خجالت میکشه بگه، میاد به من میگفت مثلا اینجا باید چیکار کنم. Och ibland när han hade svårt